och samlade mat. Han berättade för dem att han letade efter sin familj. Du är för stor för att vara en av oss. Gå ner till dammen och fråga det, sa de. Angången gick ner till dammen som småfåglarna rådde honom. När han kom fram till stranden mötte han en gräsand som han frågade. Har du sett min familj? Du kommer
utsömning. Var skulle hon kunna finna en säng? Och gick upp för trappan. När hon kom upp på det övre våningen fann hon mycket riktigt ett stort rum med tre sängar. En stor, stor, stor. En mellanstor, mellanstor. Och en liten, liten, liten. Kultlock kröp snabbt ner i den minsta sängen. Undrar vem som bor här. Mumlade hon och somnade in. Aldrig kom hem till mamma och pappa igen. Usch vad jag.